Malena Rönsch och Johan Besell från Attention. Hej. Ni har skrivit boken Det finns alltid ett sätt, lösningsfokus och ADHD som ni precis har pratat om här på vår monter på bokmässan. Berätta, vad är lösningsfokus? Lösningsfokus är från början en terapeutisk behandlingsmetod som handlar om att uppmärksamma det som fungerar så man kan göra mer av det som fungerar. Och vi har valt att göra den här metoden begriplig så man kan använda den själv i sin vardag. Och jag ska säga det att boken är skriven tillsammans med Mikael Hjärt också som är psykolog och har egen ADHD-diagnos. Vi pratade om några resursglasögon tidigare på scen. Kan du berätta lite mer om det? Med resursglasögon så menar vi att det är som ett experiment, en metafor som jag använder i boken. Så när man tar på sig de här resursglasögon så ser man sina resurser och andras resurser och man ser undantag när livet fungerar lite bättre så man kan göra mer av det som fungerar. Så, har du ett exempel på liksom, när man inte använder dem och när man använder dem? Ja, men exempel skulle kunna vara, och det använder vi också i boken, att en kille som försover sig och skolkar från skolan och vanliga frågor skulle då kunna vara så hur kommer det sig att han försover sig och varför skolkar han och man vill förstå det här. Men med resursglasögon så blir det mer intressant att titta på men vilka dagar går han till skolan och hur ser en sån morgon ut och hur kommer det sig att han kommer upp i tid till skolan vissa månader, hur ser en sån morgon ut? Hur kan man göra mer av en sån morgon? Vad är dina viktigaste tips då till unga vuxna med ADHD? Jag tror det är att hitta sina egna lösningar och tips. Vi har samlat in i den här boken tips från flera hundra unga vuxna med ADHD. Men det som är jätteviktigt är att hitta vad som funkar för dig i ditt liv och din situation och vad du vill göra. Så vi hoppas att boken kan vara lite inspiration till det och hitta. Se hur andra har gjort, bli inspirerad och nyfiken på att testa sina sätt. Och vad har ni för tips till lärare och föräldrar och arbetsgivare som möter de här unga vuxna med ADHD? Kunskap och nyfikenhet och bemötande är nyckelord. Och jag tror att man kommer väldigt, väldigt långt på att fråga den unga själv vad behöver du och hur kan vi hitta lösningar för dig? För många har väldigt bra exempel på vad man behöver, till exempel både i anpassningar och hur man behöver få en uppgift till exempel för att förstå den och kunna göra den så bra som möjligt. Så att vara nyfiken och våga testa nya sätt och våga lyssna på vad personen behöver och hitta individuella lösningar på det tror jag är bästa sättet. Tack Malena och Johan. Tack.